Varmt, varmt, varmt välkommen till Framgångspodden, Susanne Najafi. Tackar. Kul att ha dig här, stjärnan. Oh, tack detsamma, stjärnan. Nej, men roligt. Du och jag har ju känt varandra några år. Vi har ju träffats i lite olika sammanhang och har mycket... Du gick in och hälsade på Ash som sitter här bredvid. Avicis förra manager som många känner honom till. Och rör dig i alla de här hemliga ankdamskretsarna. Så är det lite. Ja, men inte bara i den här kretsen. Nej, du rör dig i andra kretsar också. Ja. Berätta lite mer. Vad rör du dig i för kretsar, Susanne? Om jag försöker undvika ankdammar. Så jag rör mig väldigt mycket utanför Stockholm, exempelvis. Reser runt mycket i Sverige. Gärna till obskyra orter. För att se vad det finns för spännande entreprenörer och bolag där som man kan investera i. Så försöker undvika liksom hyper och bubblor. För att hitta det riktigt göttiga. Och där har ju du också med din kollega Sara Wimmerkrantz gjort sjukt bra. Vi startade ju vårt riskkapitalbolag Backing Minds för 3 år sedan. Och har gjort ett gäng investeringar. Och det går jävligt bra för bolagen, måste jag säga. Det är att vi har hittat en ny typ av liksom, investeringsmodell. Ni investerar i de bolagen som ingen vill investera i, som sen de säger fuck att vi inte investerar i dem. Ja, men det är bolagen som branschen missar. Och vi såg det här liksom, arbitraget, eller det här gapet på marknaden ganska tidigt när vi var entreprenörer själva och hade tagit in liksom, riskkapital. Och då såg vi att det fanns massa olika bolag som aldrig liksom, nådde fram till investerarna. Men som ändå gick väldigt bra. Så vi började titta på statistik. Vi tittade på hur riskkapital fördelas i Sverige. Och då såg vi att det finns 30% entreprenörer som är kvinnor exempelvis. Och de fick mindre än 1% av riskkapitalet. 72% av alla bolag ligger utanför Stockholm. De får 8% av riskkapitalet. Nästan allt stannar i Stockholm. Och 16% av entreprenörerna har utländskt påbrå och får någon procent bara. Och istället för att se det här som grova problem så såg vi det som feta möjligheter. Bra. Ja, men det har faktiskt varit väldigt kul. Liksom, kan du inte berätta om något investment case ni ja, har så kört som har gått? Vår första, absolut. Vår första investering, det var ett... bolag. Jag kan bara beskriva lite liksom hur vi liksom väljer att investera. Liksom vilka områden ska vi gå in på? Så vi tittar väldigt mycket på underinvesterade branscher. Och branscher där du har väldigt missnöjda kunder. Eller bortglömda kunder eller slutanvändare. Och vi tittade då faktiskt på invandrare som konsumenter. Vad är deras intressen? Vad är deras liksom problem eller möjligheter? Och det är faktiskt nästan ingen som har gjort det. Och då identifierade vi liksom 10 olika områden. Vi bara, det här kommer liksom växa med liksom invandrare som målgrupp. Vilka områden då? Det största området som vi identifierade, det var att många invandrare skickar hem pengar till sina nära och kära i sina hemländer. Men betalar så här sjuka avgifter liksom. Går till Western Union, kanske betalar 15-16% för att skicka hem pengar. Och oftast får du fylla i liksom ett papper och stå i så här långa köer. Det känns ju inte så digitalt. Så nej, inte så digitalt. Men då hittade vi ett helt fantastiskt team från Vivalla. Det är en förort utanför Örebro. Ett gäng som har tagit fram ett Swish för utlandsbetalningar. De har själva liksom skickat hem pengar till sina kusiner varje månad. Och bara stått i de här köerna och bara, men varför finns det inget Swish? Och sen tagit fram det här. Och de fick godkänt av Finansinspektionen och glada i hågen tänkte att nu ska vi liksom kunna, liksom alla kommer ju vilja investera i det här. Träffade 100 investerare. De fick 100 investerare? 100 investerare. Skamden som ger sig alltså. Fick liksom knappt till några möten. Men vi investerade i dem. För vi såg det här liksom området och sen vi investerade i dem för 3 år sedan så har de skickat nu över 1 miljard. Det är helt otroligt. Det har varit en helt sjuk, galen tillväxt.
Och efter den investeringen så har ju väldigt många andra investerare också velat liksom titta på det här bolaget. Ja. Och ni har stora namn med. Ni har Carl-Johan Persson, H&M, Kristina Stenbeck. Och vilka mer är med? Lena Apler. Lena Apler, hon är med överallt. Ja, inte överallt. Men hon är fantastisk. Hon syns överallt, ja, i alla fall. Ja, och hon har alltså den energin som hon har. Så det är klart hon ska vara på många ställen. Ja, bara sprida grym. Den här fantastiska energin. Hon är svingrym. Och vi har liksom Stena-familjen, liksom Bonnier, Afjoknik. Vi har faktiskt valt ut våra investerare till den här fonden. För att vi vill driva avkastning och liksom maximera avkastning med fonden. Och det här är vårt sätt att göra det på bästa sätt. Men vi vill också kunna driva en... Vad sa du? Magiskt. Ja, men det är liksom kul. Men vi vill också driva en förändring med våra investeringar. Och för mig är det en så här jätteviktig drivkraft att också liksom förändra saker och ting. Okej, och för er som lyssnar på det här nu som har någon idé, har någon tanke eller inte idé och tanke direkt, ja. Inte. Jag bara, om ni har en tanke hör av er till Sanna Jaffe, mejla henne, ring henne, hon kanske inte svarar direkt, men fortsätt bara ringa, ring, svarar hon inte, åk hem till henne. Ja, precis. Och min adress är... Men det är ju fortfarande så att ni har ju några parametrar på Back in Minds. Och det är att man ska göra någonting gott, va? Eller hur? Man ska driva en förändring på något sätt. Nej, inte göra gott. Sorry. Nej, inga goa grejer. Nej, inga goa grejer. Det kan vara... Det är dollars. Precis. Billionaires. Nej, men jag tror liksom i ett första steg så är det stor skillnad mellan någon som har idéer och någon som gör någonting åt dem. Och det är det som särskiljer liksom entreprenören från andra. Entreprenören får kunder eller slutanvändare. Om något inte funkar så fortsätter man tills man har det. Så vi vill gärna se att man har en liksom bevisad affärsmodell på det sättet att man har kunder eller någon som använder liksom tjänsten. Och sen så älskar vi när det är i områden som är liksom underutvecklade eller att entreprenören går in och kanske förändrar en hel bransch med ett så här nytt perspektiv. Spännande. Och om man har en sån liksom är där, man har liksom the shit, vad gör man då för något? Då kontaktar man Back in Minds. Och vad är det för mejladress dit? Hej med y at backinminds.com. Hej. Eller susanne@backinminds.com. Det är min, kontakta mig. susanne@backinminds.com. susanne@backinminds.com. Vilket jävla guldläge. Yes. Fantastiskt. Och vad kul att det har gått så jäkla bra för er. Och nu måste vi bara spola tillbaka lite grann. Så att det var susanne@backinminds.com. Eller så kan man mejla till den superhemliga personen på andra sidan. Hej. At och den mailen går till mig också. Den går till dig också. Men jag tror att det som är lite liksom skillnaden mellan oss och liksom andra i branschen, det är att vi jobbar lite som så här datadrivna detektiver och försöker leta upp bolag också. Och inte bara titta på liksom ansökningar. För någon som söker till oss söker ju också till andra. Så om vi ska vara steget före så åker vi ut och spanar liksom. Bolag. Men vi får också liksom andra typer av ansökningar. Alltså personer som tidigare bara, nej, jag trodde inte jag skulle ta in kapital, men jag kontaktar er. Så att vi älskar att folk kontaktar oss. Fantastiskt. Fantastiskt. Nu känner jag redan nu direkt, jag vet att det är så många där ute som har så bra idéer, att jag det kommer komma in massa unicorns nu till dig, Susanne. Love it. Det kommer komma in massa jäkla unicorns, massa grymma framgångspoddar och lyssnare där som har kommit långt, gjort allt möjligt och sen bara bam, ja, men, så kommer de. Härligt. Jag är kul att jag får vara en del av det, fast jag inte är en del av det. Jo, men det är du ju. Vi sitter ju här då. Exakt. Men jag skulle vilja dra tillbaka lite grann nu så man får veta vem du är. Och du var uppväxt i Rinkeby. Ja, så mina föräldrar kom från Iran, liksom revolutionens Iran. Och vi bodde i Rinkeby. Och mina föräldrar är
jag måste bara säga det, mina alltså, absolut största liksom, förebilder. För de slet så hårt för att jag och mina syskon skulle få liksom, ett bra liv. Jobbade liksom, trippelt, pluggade, jobbade liksom, på SJ med städning. Så en stor del av garderoben är så här, SJs hittegodsavdelning. Jag och mina syskon brukar fortfarande bara SJ-style. Alltså vi har kvar... Alltså vissa kläder därifrån. Jag gick runt med en portfölj från SJ ganska länge. Jag hittade det i en sopkorg på mitt förra jobb. Då låg det en sån portfölj, en brun portfölj. Stod det så här SJ på den. Men då tyckte jag att det nästan var lite kult nästan att ha den där. Så jag hade den några år. Ja, men alltså, vad har du för SJ-grejer då? Allt möjligt. Örhängen. Alltså, ja, men alltså, kläder, skor. Man gick in några så här storlekar för stora skor ibland. Eller du vet. Och jag hade en så här hoodie förra veckan. Det var då som min syra bara SJ-style. Ja, den var från SJ då. Häftigt. Ja. Men de, ja, men liksom, och min uppväxt kunde vara ganska hardcore ibland. Jag tror att många kan känna igen sig i det här. Liksom att ens föräldrar har slitit och gjort allt och har, ja, men höga förväntningar på sina barn. Så jag fick ofta höra liksom av min pappa att bara, du kommer inte ens få städa i dina klasskompisars hem. Han bara, om du klarar av din utbildning, hugger jag av mig armen. Alltså lite så här, alltså motsatt psykologi. Och det triggade ju en väldigt stark så här, tävlingsinstinkt hos mig. För att ni var invandrare då, så kände han att det här, ni måste jobba så himla hårt bara för att ens komma upp på en normal alltså för du måste jobba 1000 gånger hårdare för att få samma möjligheter som en som är svensk. Liksom. Så att jag fick en extrem så här, tävlingsinstinkt. För jag visste att jag skulle aldrig få några fördelar. Tvärtom, jag måste jobba hårdare. Liksom. Och jag insåg också ganska tidigt att för att få ett annorlunda liv så behöver jag göra något annorlunda. Jag behöver liksom men inte lyssna på så mycket råd egentligen, utan följa lite min egna väg. Liksom, hela tiden himla rätt. Var lite kreativ. Och det här var i och för sig inte något som mina föräldrar ville. De ville ju att jag skulle bli liksom läkare. Den stora iranierdrömmen. Varför är det så? Alltså varenda person... alltså jag har ju träffat ganska många iranier. Och det är ganska många som också är läkare. Ja, men det... Och sen så alla så här, toppbetyg. Hur kommer det sig? Varför vill man bli läkare? Och varför är alla iranier så jävla duktiga? Nej, men... alltså, jag tror att just läkare är ju... alltså, läkare, då är du som Gud. Liksom. Det är det högsta du kan vara. Den stora liksom, drömmen. Och det är för att utbildning har så hög status i Iran. Jag skulle säga att det har en högre status än pengar, till exempel. Och sen är det ju väldigt höga krav för att det finns inga alternativ. Eller för mig kunde det vara om jag hade liksom vi säger att jag fick liksom MVG på provet men hade ett fel. Då var det bara, hur kunde du ha det här felet? Vad är ditt problem? Alltså så mycket fokus på det. Så att till slut man bara, okej, jag ska inte ha något jävla fel nästa gång. Men till det då. Du har två egna barn. Mm. Och du har ändå fått med dig, känns det som, ganska mycket. Du älskar dina föräldrar. Du har de som jättestora förebilder. Men de pressade dig ganska hårt. Just det. Med det sättet som är. Vad känner du att du ska ta med dig från dem? Och hur ska du uppfostra dina barn? Mer för du har ändå haft ett sätt där, men känner du att det sättet passar? Kommer du, om någon av dina barn kommer hem med MVG på ett prov, säga this is not enough? Nej, men jag märker ju att jag själv curlar ju mer. Det är ett liksom exempel att om jag hade liksom en springtävling med min pappa, jag var 5 och han var 35, då många föräldrar, så som jag själv är med min dotter, bara, gud vad duktig du var, och så här, bravo, och man springer lite, liksom, låter barnet vinna kanske. Men min pappa sprang ju som Usain Bolt. Och när jag kom fram, han bara, du vinner bara när du vinner på riktigt, liksom. Nu, I like it, jag gillar det ändå, alltså. Ja, men det var ju det som var den här triggen till den här tävlingsinstinkten, liksom. Så att jag känner ju, jag faktiskt nu, när jag tävlar med min dotter, då kör jag hjärnet också. För jag bara, alltså jag måste ju inspirera henne och bara vilja liksom pusha det lite hårdare. Och många gånger när man tänker att bara, shit, jag är en dålig förälder och bla bla, då brukar jag tänka, jag bara, men fan, det här fick ju jag höra.
och vissa lite tuffare grejer. Och jag bara, det gick ju bra. Så att ja, man behöver liksom avdramatisera liksom föräldraskapet, tror jag också, ur det perspektivet. När känner du då att du inte är tillräcklig eller dålig förälder? I vilka sammanhang? Nej, men jag tror att man som förälder alltså alltid är så här självkritisk. Ja, men det kan jag känna ofta. För jag känner också att liksom, jag har ingen superstyrka. Alltså, jag är en person som fokuserar jättestarkt på en grej och sen fokuserar jag på nästa. Och den här simultankapaciteten, den är inte, det är inte top notch. Liksom. Så att det kan ofta bli att jag bara, ja, men håller på med en grej. Sen bara, var det vår yngsta dotter? Nej, alltså inte så helt. Men det är det här att räcka till på liksom många olika fronter. Men jag har gjort liksom väldigt tydliga val alltså i mitt liv. Dels har jag, liksom, haft ett alltså väldigt resultatorienterat perspektiv. Så för mig att göra någonting grymt är att du gör det grymt på kortast möjliga tid. Så jag har liksom tävlat med mig själv. Förlåt? Spännande. Ja, så jag har alltid liksom tävlat med mig själv. För jag bara, kan göra det här på, okej, 2 timmar. Men kan göra det på 5 minuter istället. Och sen bara, men jag kör nu bara 5 minuter och ser hur mycket jag kan göra. Och det kanske räcker en ganska lång väg. Så jag har liksom tävlat med mig själv på det sättet för att kunna ha mycket tid för mina barn. Så att jag kan vara där. För jag tror att när det gäller föräldraskap, det är många som snackar om kvalitetstid. Jag tror inte riktigt på det. Jag tror att det är kvantitet. Jag tror att när du bara hänger med dina barn så det är det de ändå minns. Liksom. Så att avsätta den tiden och inte missa hela det tror jag är något som är viktigt och som man kommer ångra sen annars. Men jag tror att det är viktigt att man har liksom alla pelare i livet så att du kan hänga med dina barn, du har karriär, dina vänner, relationer, liksom ha kul, egen utveckling. Och för mig så har jag väldigt mycket egen tid på natten. Så när barnen har sovit så är man fri alltså, att göra vad man vill. Liksom. Ofta är det att jag sitter och klurar på grejer liksom, själv uppe på natten när alla sover. Vilken tid då typ? Ja, men jag brukar faktiskt gå och lägga mig vid kanske 3. Skämtar du med mig? Ja, jag är en uggla. Jag är en riktig uggla. Vi går lägger vid 3? Vid 3. Och då har du, du har ju jättemånga, du har ju typ 6 timmar själv. Ja, ja. Jag har 6 timmar att göra alltså, den frihetskänslan jag känner varje natt. Jag kan snacka i telefon, jag kan gå ut en sväng, jag kan komma hem, jag kan liksom jobba på någonting, eller jag kan kolla serier eller spela tv-spel. Men alltså. Det är ju ganska häftigt liv. Så också. Men när vaknar du då? Nu är det ju tidigt. Alltså, nu är det ju vid 6 på morgonen. Liksom, men alltså, skämtar du? Du sover 3 timmar. Ja, vilka droger kör du istället? Jag var high on amfetamin. Life. High on life. Amfetamin på morgonen vid 6 när jag vaknar. En ecstasy vid 8. Nej, sen, men jag har... Alltså, nej, men alltså 3 timmar. 3-4 timmar sömn. Ja. Det funkar inte. Inte på lång sikt. Eller liksom jag läste någonstans att ens vakna tid är konstant. Så om man sover så lite så dör man i förtid. Och det har jag känt är värt det. 100%. Men jag har inte så stort liksom sömn. Men då, hur menar du att vakna tid är konstant? Alltså att du har liksom ett visst antal vakna timmar i livet. Och sen väljer man när jag vill ha dem. Vill jag ha dem när jag är gammal eller vill jag ha dem nu? Eller ja, men lite nu. Okej. Men det är inget råd jag kan ge till andra. Alltså sömn är otroligt viktigt för liksom, minne och att man ska må bra och allt möjligt. Så att, det är ju tvärtom här. Men, Art som sitter med här och håller på, han går ju upp 3. Okej. Okay. Alltså, Art går ju upp när du går och lägger dig. Ja. Vi kan köra så här skift. Det är lite tvärtom. Nej, men... Han var sjuk. Ja. Var sjuk. Men okej. Okay. Ja. Vad gör du när du går upp då? Vid 6? Hur ser morgonrutinen ut? Nej, men jag blir... Du går upp klockan... Eller du kan inte vakna dig själv? Klockan ringer? Nej. Alltså, jag blir väckt av mina veckaklockor. Alltså mina barn. De är... Mamma. Vakna! Konflikt! Att, kan du ha spuffar? Om jag hade... fått välja så hade jag inte vaknat 6 liksom. Okej, du vaknar 6. Och vad gör du då för något? Då är det att hänga lite med barnen, kör någon så här andningsövning, mediterar i 40 minuter. Nej, alltså morgonen, kvällen och natten är min, det är då jag kan köra alltså meditation och liksom
ja, men få så här perspektiv på allting. På morgonen är det bara, ja, men fixa liksom förskola, livet. Ja, livet liksom. Ja, jag förstår. Nej, vilken häftig grej. Alltså det är ganska, alltså jag tycker det är spännande det där att jag älskade förut när jag var uppe vid, jag gick upp 4:40 någonstans. För att då har jag 1,5-2 timmar innan resten av världen vaknar. Och det tyckte jag, det var helt mörkt ute, det är tyst. Ingenting finns någonstans och man kan göra vad man vill. Och det där var väldigt häftigt. Det var dock innan jag fick barn själv då. Just det. Men du har ju lite den, eller du har den tiden på natten. Mm. Alltså någonstans från 22:30 till 3 då. Mm. Det är dött. Ingenting som händer. Och det är väldigt häftigt. Den här tystnaden, den här egen tiden, den här ingenting alls bara. För mig är det, alltså, det är min frihetstid. Alltså, I love it liksom. Jag lever på det, inte bara såklart. Men det är jätteviktigt för mig. Mm. Ja. Ja, ett spännande sidospår. Ja. Och men bara en fråga, jag måste fråga dig. För att du är en av få människor som har sovit så lite som jag har träffat. Har du något tips på hur man ska klara av det här? För att, är det inte så, skulle jag trycka 3 timmar sömn, då skulle jag bli ganska trött. Ja, så att... Kör du powernaps på dagen eller? Nej, men jag gjorde det mer... Har du tips på dem som vill sova 3 timmar och verkligen kunna snurra runt livet på det? För att det är ju fantastiskt att få mer livstimmar. Det menar jag. Ja, men precis. Men ja, alltså, all forskning säger att alltså, sömn är så viktigt för kroppens återhämtning. Så don't do it. Don't do it. Och jag kan också säga liksom, lite det här med... ja, men det är så många som går ut och bara, om du ska vara en entreprenör, du ska vakna 5 på morgonen, du ska göra här och här och här. Nej, alltså vakna när det passar dig. Alltså om du ska göra något som inte funkar med din egna liksom, livscykel eller liksom, tidscykel, då blir det ju inte rätt. Så bara maximera din egna liksom, tidscykel. Så är du en kvällsmänniska, maxa dina kvällar. Och jag tror att det har varit liksom i samhället att det är så bra att vara morgonmänniska och inte så bra att vara kvällsmänniska. Men det är bara att vi har olika liksom interna klockor. Mm. Så liksom maxa dem. Kör din egna liksom klocka. Men du var i alla fall uppväxt i Rinkeby, du hänger där. Hur var den tiden? Just det. Jo, men, ja, men som jag beskrev, liksom, det kunde vara liksom hardcore. Men sen så... gick jag lite emot den här stora iranierdrömmen. Så det var där vi var. Började på Handelshögskolan istället. Ingen som jag kände visste vad det var. Släktingar ringde och bara, vi som trodde du var duktig eller hade bra betyg, vad hände? Liksom. Men för mig var det liksom att ta ett steg i en så här annorlunda riktning. Och det var en ganska, alltså det var en liten liksom chock när man började där först, för att jag kommer ihåg liksom första dagen jag gick in att jag bara, men alla är blonda. Eller så hade de färgat liksom håret ljus, det var inne då. Liksom. Så att det är en ganska liksom homogen grupp. Eller man säger. Men, ja, men det, för mig, jag fick så här många liksom insikter där och jag hittade också liksom mina egna väg. Det var också där jag fick mitt första jobb utomlands. Jag skulle åka och göra marknadsundersökningar för Oriflame i Iran. Och för mig var det jättespännande att åka tillbaka till mina rötter och liksom bo där. Och jag bara, men här behövs det ju ett kontor, liksom, det fanns ju inte. Och här behövs ju liksom, kanske göra lite marknadsundersökningar, printa lite kataloger, hur ska vi få in produkter om Oriflame skulle starta. Till slut så hade jag startat ett bolag där. Det var liksom att fylla i en to-do-list och till slut var det liksom ett bolag. Och det här avdramatiserade ju entreprenörskap väldigt kraftigt för mig. Så du bara gör grejer, så det är inte svårare än så. Och sen så mamma var orolig, så att jag började på Procter & Gamble, världens största konsumentvarubolag. Var nordisk produktchef för så här shampoo-varumärken. Och sen blev jag marknadschef för lyxvaruportföljen i Mellanöstern och Asien. Så jag flyttade till Dubai och bodde där. Och hade hand om så här 17 länder, reste liksom till Nepal, till Irak, till liksom Libanon, Indien. Alltså,
otroligt så här spännande tid. Och det här var ju liksom, ja, under liksom också Dubais så här uppväxttid liksom, då man såg nästan en hel ekonomisk cykel på bara liksom 2-3 år. Så jättespännande period. Och sen var det liksom dags för nästa steg i karriären. Så jag skulle liksom få det här toppjobbet. Så jag flyttade hem till Sverige och vi åkte på en skidresa i Åre. Jag ramlade. Jag bröt nacken. Bröt nacken? Yes, men dog inte och blev inte förlamad. Men det var 1 millimeter ifrån förlamning. Det är helt otroligt. Vad var det som skedde? Du var på en skidresa. Åkte du skidor då, antar jag, inte snowboard? Ja, precis. Åkte skidor. Hoppade du eller vad skedde? Åkte in i ett träd? Nej, eller? Men jag, alltså, det är lite den här tävlingsinstinkten. Jag åkte ju extremt snabbt. Och jag kände nästan så här, jag bara okej, jag har ingen kontroll. Liksom. Och sen så var det liksom ett barn i backen, så jag bara slängde mig åt sidan och rullade väldigt många olika varv. Liksom. Och sen så försökte jag lyfta på mina armar och bara, nej, jag kan inte lyfta dem. Så en ganska liksom speciell känsla. Så jag hamnade ju i sjukbädden i ganska många månader. Känner du att du knakade till i fallet, eller var det bara att du bara flög runt och du fattade ingenting och sen bara du ser ju svimmande inte? Jo, men jag svimmar nog lite liksom. Och sen men det här är ingen fara. Jag bara liksom, det är klart det gör ont när man ramlar. Men det var lite den här när jag bara att jag inte kunde lyfta upp armarna. Det var ju lite liksom konstigt. Men jag blev ju själv superförvånad när de bara, det är en nackfraktur. Och den perioden, alltså första dagarna, så ringde jag ju till mitt team och bara, jag kommer om några dagar, liksom, börjar ni? Eller liksom, börja inte utan mig. Eller liksom, vi kommer köra och så här. De måste ju tänkt att jag var helt hög på morfin. sen förstod jag ju liksom att bara, okej, det här kommer ta tid. Liksom. Men ganska många månader så fick jag ju liksom sova sittandes. Tänker i en så här hörnsoffa. Och det är egentligen så här perfekt position för att ha en så här laptop framför sig. Så jag satt ju liksom dygnet runt med datorn. Och efter några, alltså det här var ju liksom en påtvingad tid för reflektion. För annars brukar man ju så här maxa att ha kul på semestern. Eller maxa jobb. Men nu var jag tvungen att bara fundera över allting. Och det var då liksom jag mindes den här tiden med Oriflame Iran när man byggde bolag. Jag sa upp mig. Och bara, jag ska starta bolag. Liksom bara ett halvår innan när jag var på Proctor så hade jag fått en så här revelation. Alltså, jag bara, e-handel kommer att växa. Alla länder, alla kategorier. Lite som den här Jim Carrey-filmen, så här, 21. Alltså du vet, jag såg så här e-handelsmönster liksom, överallt. Så att, och man såg hur det växte kraftigt i USA, i UK, men var väldigt så här, underutvecklat i hela Norden. Så jag bara, jag kan hoppa på vilket tåg som helst, liksom, e-handelståg som helst, och det kommer funka bra. Och när du öppnar upp dig på det sättet för att starta något utan att veta riktigt vad, då läste jag liksom tidningen ändå, bara, staten säljer ut apotek. Och det kan ju bli liksom en fantastisk så här, e-handelsresa. Så jag började med att köpa upp liksom apotek från staten som man kunde få liksom bra finansiering till. Liksom. Hur hade du råd med det? Jag sålde min lägenhet, så jag gick ju liksom all in, verkligen. Vad kostade ett apotek på den tiden? Man kunde få så här bra lån från Nordea, men du var ju tvungen att stoppa in liksom 10% i alla fall. Alltså, så att det kunde vara alltså, några 100 000 till några miljoner. Liksom. För jag tänkte att det här apoteket kommer vara perfekta liksom, basen att bygga e-handelsplattform till och kunna växa liksom, sen. Men apoteksresan var ett helvete.
Alltså det var tufft. Alltså översvämningar, väpnade rån. Tre stycken. Och berätta, hur skedde det? En gång med pistol, två gånger med kniv liksom. Men de kom in där och bara ge mig all Ipren? Ja, inte Ipren utan narkotikaklassad medicin oftast. Det var så? Eller liksom kassan bara en gång. Så okay. Att, och liksom då behövde jag ju verkligen jobba. Var du där inne jobba. Då? Ja, men två gånger var jag med. Men jag tyckte ju, alltså de som var mest utsatta var ju personalen liksom. Men det är ju såna här saker som du inte förutser. Just det, men i de tuffaste perioderna så tvingas man bli väldigt kreativ. Och det är därför jag gillar liksom mina misstag och de här tuffa perioderna, för att de bästa idéerna har kommit fram för det. Liksom. Så när allt var liksom tufft under apotekstiden så blev jag tvingad att hitta lönsamhet. Och det som funkade på den här plattformen, det var skönhetsprodukterna. Och det blev hela grunden till Unity Beauty Group, som sen döptes om till Eleven. Och där vi liksom, ja, men växte väldigt snabbt. För jag satt, när jag var där i sjukhussängen, så satte jag ett mål för mig själv. Och det var liksom i sann pappa Najafi anda, att man bara, man ska fan satsa högt. Så jag satte ett mål på att omsätta 100 miljoner kronor innan 30. Då var jag väl 27. Och jag misslyckades med det. Men uppnådde det ett år senare när jag var 31. Och om jag inte hade gått in i apoteksbranschen så hade jag inte kunnat uppnå det. För det blev grunden då till liksom Eleven. Så ja, men det är därför jag gillar de här riktigt tuffa perioderna, och det brukar vi också säga till våra entreprenörer, att om du löser den här tuffa perioden, då kommer du vara ett steg före alla andra, och kreativiteten kommer liksom maximeras. Så bara njut av de här stunderna, och har man inte tillräckligt mycket problem, då pushar man det inte tillräckligt. Imponerande. Och då uppnådde du när du var 31. Och du startade den här skönhetssajten då? Ja. Och vad var det du gjorde då för någonting? Vad var det du såg? Varför startade du den? Och det var ju det som funkade liksom på den här plattformen, skönhetsprodukterna. Så bara okej, okay, en liksom e-handel inom skönhet. Kunderna efterfrågade det. Jag var då vd där, och liksom vi byggde allting från scratch. Så vi hade liksom... vi var extremt nära kunderna. Jag skulle säga att våran edge var att vi var extremt datadrivna. För mig har liksom data varit kundernas samlade röst. Så datan har gett mig liksom nycklarna till hur jag ska jobba varje dag. Så använde då Facebook, det här var lite innan Instagrams tid, liksom, som vår inköpsorganisation. Så om de skrev någonting så... Vi bara, nu efterfrågas den här produkten. Då ringde jag kanske leverantören i USA och vi tog in produkten veckan efter. Och kunde vara liksom extremt så här snabbfotade på det här sättet. Häftigt. På så sätt så kunde man liksom utmana de stora aktörerna, liksom retail-aktörerna, och ja, vinna liksom andelar från dem. Och när du kom på att startade du det själv eller? Jag hade medgrundare som... För jag startade då Unit Beauty Group, och sen så gjorde vi också ett förvärv. Och då var det Mikael Jägerfeldt som var grundare till Eleven. Och min del heter då Unit Beauty Group och Parel. Och han hade hela liksom, den här tekniska biten, och vi hade väldigt många olika liksom varumärken och sånt. Och sen slog vi ihop våra bolag. Och jag sålde min del 2015. Men Mikael är kvar, och han har fortfarande liksom Eleven tatuerat på armen. Liksom. Mm. Han är en sann Eleven-lärare. Yes. Ja, exakt. Och för mig var det då 2015, eller liksom året innan, som jag såg hela den här möjligheten med Backing Minds. Och det var ju från erfarenheten av att ta in riskkapital själv. Tog du in riskkapital för ditt bolag? Ja, det gjorde jag. Och jag var en av få...
Alltså en av de personerna man kan räkna på sin hand, som var till exempel en kvinna som fick riskkapital det året. Och jag fick också mitt riskkapital på ett ganska knäppt sätt. Alltså genom att spela poker. Det var så jag fick in mina första liksom 15 miljoner. Och det var också på pokerbordet som jag träffade... Var det grundarpoken eller? Ja, men det var grundarpoken. Mm. Och det var också på grundarpoken som jag träffade min fantastiska partner in crime, Sara Wimmercrantz. Så vi hade liksom... Det här var 2010... Vi hade båda hamnat på liksom finalbordet. Och jag bara, vad är det här för grym liksom person, eller grym tjej? Så vi var liksom en av få tjejer. Båda hade liksom e-handelsbolag. Och Sara, hon bara bla bla bla. Hon bara pratade sig in i allas huvuden. Och jag är mer... Ja, men, liksom, du är fokuserad. Ja, fokuserad. Jag har ju spelat med dig flera gånger. Det är så här, det är ingen... Jag bara, don't talk to me. Nej, det är fokus. Det är fokus. Ja, det är fokus. Jäkla fokus. Ja, du vet att jag, by the way, du, ja, jag vann du har ju gången. Vunnit. Det är, det är fantastiskt. Du, det är sjukt, du är fantastisk. Det. Du är grym. Helt stört. Det är stört. Och nej, det är självklart. Du är grym. Tack. Så att, ja men vi, så vi liksom, ja men hade helt olika stilar och det var då vi träffades och så att sen 2010 har vi liksom hörts mycket på nätterna och liksom det är fantastiskt att kunna, ja men du vet, prata SEO-strategier med någon som har ett parallellt bolag med dig som inte är konkurrerande. Eller bara, hur ska jag hantera min styrelse eller mina anställda? Och det var där vi fick insikten i att vi tror att vi har hittat en fantastisk möjlighet med Back in Minds. Och det var då vi började kolla på datan som jag berättade om tidigare. Liksom, att, och datan säger att för att få riskkapital i Sverige så behöver du vara en svensk kille från Stockholm eller ta med dig igen. Annars är det nästan omöjligt. Oavsett liksom, om du har ja, men, det perfekta bolaget. Ditt bolag kan vara fantastiskt. Men har du liksom fel bakgrund, fel kön, kommer från fel ort så får du ändå inte riskkapital. Och det här är ju så mycket, alltså så mycket affärer och möjligheter som missas. Liksom. Och vi bara, vi måste hoppa på det här innan någon annan tar alla de här bra dealsen. Liksom. Och hittills har vi investerat i 7 bolag. Jag berättade om Transfer Galaxy innan, som nu har skickat för över 1 miljard. Och ja, men, värderingen har ökat extremt kraftigt de här liksom, 3 åren. Vi träffade Anne som har startat Dynamic Code. Och det finns ju liksom den här förutfattade bilden av att en entreprenör ska vara ja men liksom runt 30 år. Du vet, lite Mark Zuckerberg, alltså sneakers och liksom, det är tech-entreprenören. Och hon passar ju inte in i den bilden överhuvudtaget. Och många investerare som missade liksom hennes bolag. Idag förändrar hon liksom health tech med sin DNA-diagnostik. Alltså en helt galet skalbar modell. Där de har tagit fram liksom DNA-tester så du kan testa liksom allt möjligt. Till exempel könssjukdomar. Har du klamydia eller gonorré så tar du bara en swab, skickar in den på posten, får svar inom 48 timmar. Mm-hmm. Och det här har vad kan man kolla mer för grejer? Urinvägsinfektion. Bästsäljaren är ju 4 könssjukdomar i ett. Och så alltså, telefonslussarna blir ju nerringda på fredagskvällar oftast. Är det så? Ja, för att bara, vad är mitt resultat? Vad är mitt resultat? Jag måste veta om vad som händer i helgen. Vilken strategi ska vi ha för helgen? Men det är också liksom halsfluss. Det är också, nu håller på att utvecklas tester för prostatacancer, diabetes. Alltså väldigt många olika liksom, tester. Och de här, liksom, det är så skalbart för att de här testerna kan skickas till vilket labb som helst egentligen. Var som helst i världen. Och nu så när liksom Kry och min doktor växer så behöver ju alla dem diagnostisera. Så att, och då använder man sig av liksom Dynamic Code som kan göra det åt dem. Och det är spåret som ni har investerat i? Yes, som vi liksom investerade i och som har ja, men växt kraftigt, gått liksom gått riktigt bra. Och nu börjar man komma ut i Europa också tillsammans med Kry exempelvis.
och finns på apotek och lite överallt. Spännande. Ja, det är spännande. Jo, men vi tittar på väldigt många liksom, stora trender. En av de största liksom, paradigmskiftena, det är konsumenternas medvetenhet om vad de konsumerar. Och det här kommer innebära liksom, förändring för alla branscher egentligen. Och jag tror, och det här kan jag säga som e-handlare som har drivit på konsumtion under alla år. Alltså, vem har inte drivit på liksom, Black Friday eller köp 3 för 2? Och konsumtion är den största liksom, påverkande faktorn för klimatet egentligen, ökad konsumtion. Så liksom, hur ska vi kunna ställa om eller titta på businessen på ett annorlunda sätt? Och då tror jag att det behövs nya affärsmodeller. De senaste 100 åren så har liksom, tillväxt varit den största drivaren. Omsättning. Nu på senare år har man börjat titta lite mer liksom, på lönsamhet. Men det har fortfarande varit liksom, störst är bäst. Kolla Amazon eller liksom, andra aktörer. Men till och med Warren Buffett sa, jag har missat en parameter och det är liksom långsiktigheten eller sustainability. Om vi bara mäter liksom tillväxt, då kommer ju vi driva det. Man agerar ju på det som man mäter. Så nya KPI:er behövs. Vi behöver liksom mäta saker på nya sätt. Det som är intressant är att titta på Nya Zeeland. De har liksom skrotat BNP-begreppet. De har liksom en fin BNP-tillväxt på 3%, men de bara, den avslöjar ju inte den psykiska ohälsan eller liksom skulden till naturen eller liksom hur folk mår. Och det är det som är otroligt intressant nu ur ett investeringsperspektiv, att titta på de aktörer som börjar titta på liksom lite mer långsiktiga affärsmodeller. Ett bolag, Nudie Jeans till exempel, de säljer ju produkter och varor. Men istället för att sälja 6 par jeans så säljer de 1 par jeans 6 gånger. Och kan öka och liksom växa. Och det är ju för att de också jobbar med liksom de här circular, alltså recycling. Du kan reparera dina produkter. Man ser data på att om kunden kommer tillbaka och reparerar så ökar man lojaliteten. Man minskar kostnaden för att få tillbaka kunden. Så att det finns ju väldigt mycket fördelar på det här. Kultur också. Man bygger liksom en kultur. Så den här typen av liksom affärsmodeller kommer att växa och bli större. Så ur ett investeringsperspektiv så är det inte bara att do good att investera i sådana här bolag. Utan jag tror på riktigt att det är de som kommer bli de stora liksom unicorns och liksom växa nu framöver. Och det är den här typen av så här nya spännande affärsmodeller som vi kollar väldigt mycket på nu. Liksom. Och som också löser de här problemen. För den ökade konsumentmedvetenheten innebär ju också att man vill ha större transparens. Man bara, det här som jag köper, nej, jag accepterar inte att det kanske varit barnarbete. Eller liksom, hur mycket vatten har egentligen, ja det är ekologisk bomull, men hur mycket vatten har använts? Alltså all den här datan behöver bli mer tillgänglig. De vill ju inte visa det heller. De vill ju bara, bolagen har ju som du säger, de har ju tillväxt på sin agenda, vilket är tillväxt. Då vill ju man alltså billigt som möjligt och skiter i naturen. Ja, fast, för att det kan kosta pengar. Alltså nu, många. Ja, precis. Men nu med den här liksom ökande liksom konsumentmedvetenheten så kommer det nästan bli ett krav. Och det leder in oss på vår senaste investering, Trustrace. De har tagit fram en liksom blockchain-teknik där du kan spåra vart alltså fibren i varje plagg kommer ifrån. Just det. Så inte bara liksom made in China, utan exakt vilken fabrik, hur många steg var det innan liksom produkterna kom till fabriken? Har det varit djurtestat? Ja, 400 liksom olika parametrar som tar dagar för bolag att få fram på vanligt sätt. Kan de få fram på några minuter? Okej, och om du har några tips nu till de som sitter och lyssnar som vill starta något bolag i framtiden. Vilka branscher tror du kan vara bra att ge sig in i? Eller vad för typ av tänk ska man ha? Du har varit inne en del på det nu. Jag tänkte bara fråga dig igen. Ja, jag tror att den här perioden är så här, the revenge of the outsider. Det låter som the revenge of the Sith för alla Star Wars-fans. Men, och det betyder att jag tror att alla liksom, traditionella branscher behöver förändras eller dö.
Och de som kommer se hur det ska förändras är outsiders. De som inte har gjort på samma sätt i liksom 100 år. Utan det är de med liksom ett utanförperspektiv som kan se förändringen och hur det borde vara. Så var det liksom för Josef och gänget i liksom Vivallen med Transfer Galaxy. När de såg att bara, men varför har vi inget Swish för utlandsbetalningar? Det här är ett problem. Det här är jättejobbigt att göra. Då borde man kunna lösa det. Ja, och det var samma sak med vårt bolag liksom, som Adam och Per som har startat Virkesbörsen som går in i en av de mest liksom, traditionella industrierna i Sverige, skogsindustrin som liksom, omsätter 30 miljarder och bara, vi skapar en marknadsplats för virke. Så att kunna se saker och ting utifrån på ett nytt perspektiv tror jag är liksom nyckeln. Så att vi älskar outsiders och vi ser oss själva som outsiders, både jag och Sara, när vi gick in i riskkapitalbranschen. Vi fick extremt mycket råd på hur vi skulle göra. Och rådet var ofta, ni borde ta med liksom en erfaren fondförvaltare eller någon som har jobbat, som jag hittar på nu, Anders som har jobbat 30 år liksom, med investeringar. Men om vi hade tagit in då Anders, då hade vi inte kunnat driva någon förändring. Då hade vi inte kunnat liksom disrupta en bransch. Så jag vill bara liksom skicka ut det till alla, att det är bara bra om man inte har rätt erfarenhet. Mm. Det är bara bra om man har liksom ett helt nytt perspektiv eller är en liksom outsider, för att då ser du allt också utifrån och kan se lösningarna liksom tydligare. Bra, jättebra grejer. Det är mycket av de där sakerna som du pratar om som jag också brinner för. Alltså att inte bry sig så mycket om vad alla tycker och tänker runt omkring och gå sin egen väg. Jag börjar nu med att tänka också, det är viktigt att jobba hårt. Det är en viktig parameter, men det är framförallt viktigt att jobba annorlunda. Mm. Du kan jobba jättehårt på samma sätt som alla andra och du får lite bättre resultat kanske. Men gör allting annorlunda 5 timmar om dagen kontra någon som jobbar 15 timmar om dagen och gör som alla andra, så kan det bli en sån här enorm hävstångseffekt. Absolut, jag håller med dig till 100%. Så att göra det så här, ja, som många brukar säga, bete man sig normalt så får man normala resultat. Den här lilla skillnaden som gör den stora skillnaden. Verkligen. Så här är allting man gör. Det är, Ja, men jag håller med om det, och att inte ta för mycket råd. Alltså mitt råd är, ta inte råd från andra så mycket, utan våga gå liksom den egna vägen. Nu, en sak som du hade velat, önskat att du velat veta tidigare som du vet idag? Ingenting skulle jag säga. Och det kan låta lite så här knäppt. Men det är, alltså jag tror att nyckeln för att göra många saker är den här naiviteten. När du inte fattar hur svårt det kan vara. För det är oftast då du gör det. Och ja, men jag älskar den här naiviteten. För personligen för mig har det fått mig att kasta mig in i alla möjliga liksom, sammanhang. Och det är också då jag har fått liksom, bäst resultat. Kasta er in i grejer, för att det är då man får de här oförutsedda liksom, resultaten. Bästa lärdomen du någonsin har fått då? En av de bästa? Jag tror att det är kopplat till problemlösning. Det är mer kopplat till att jag faktiskt älskar mina misstag. För mig är det en direkt koppling till att det var genom misstagen som jag kunde nå mina största framgångar. Så när något är riktigt tufft så ska man nog bara tänka att nu måste jag ju vara lite mer on the edge. Liksom. Jag måste vara lite skarpare, jag behöver liksom problemlösa lite mer. Men när jag kommer liksom på andra sidan så kommer jag vara framför andra liksom. Och det kan vara det bästa som har hänt. Om du skulle förlora allting som du har idag och sen ska du bygga upp det igen, du tappar också dina kontakter men du har kvar alla lärdomarna, vad hade du gjort då för någonting? För mig är det så här,
normalt. För jag har liksom alltid byggt upp allt från noll. Alltså min barndom. Och sen så hade jag liksom en karriär. Och sen så entreprenörskap från noll. Så började jag gå bra och sen så gick det dåligt från noll. Alltså riskkapitalbolag från noll. Så att för mig är det... jag tror att man... Alltså, ja, så att för mig är det inget konstigt. Så jag vet inte ens hur jag ska svara på frågan. Nej, men det är väl kanske lite så här för de som, och du har det väl där i dig, men för de som är 20 idag, säger vi, eller de som är 40 och vill sadla om och göra något helt annat, och verkligen vill lyckas med det de vill göra, vad hade du gett för tips till dem? Alltså, det är bara att köra. För i värsta fall så får man ju ta ett jobb. Så känner jag också. Om allt går åt helvete nu, då får jag hitta ett nytt jobb. Eller starta något nytt typ av bolag. Alltså, vi lever ändå i Sverige där man har ett så här bra skyddsnät jämfört med många andra ställen. Så att det finns liksom inga ursäkter nästan att köra på sin dröm. Och jag tror att jag som person, jag har ju väldigt liksom kort mellan tanke och handling. Så jag hinner nästan aldrig ha en dröm innan jag bara börjar jobba för att det ska bli liksom verklighet. Så är det verkligen när jag pratar med dig. Alltså det du har ju verkligen som en riktig styrka, att du är väldigt, väldigt orädd och sen att du är en doer. Du gör saker hela tiden. Och det viktigaste är att man gör. Och sen blir det inte ofta alltid som man tänkt sig, men genom att man gör så kan det ofta bli också ganska bra. Och blir det inte ganska bra så kan det bli en fantastisk lärdom som man tar med sig till nästa grej man gör. Verkligen. Ja, men verkligen. Och idag liksom med alltså, digitala medier och så vidare, det finns ingen liksom ursäkt att inte testa sin idé. Det är många som bara, men jag vet inte om det här funkar. Men man bara, sätt upp en annons på en timme, lägg några tusen lappar, du kommer få kanske 5000 svar på några timmar. Och då vet du. Det går så snabbt. Så bara, alltså, du kan få svar om 3 timmar. Så just do it, liksom. Det är bara att köra. Det är bara att köra. Ja. Har du någon bok att rekommendera? 4-hour work week. Nej, jag skojar. Det är 100%. Jag tycker alla sådana här managementböcker och sånt är... Skit. Bullshit. Alltså, inte all, liksom, man ska inte vara så kategorisk kanske. Men alltså, Tim Ferriss med 4-hour work week, han säljer ju inte... hur det är att vara entreprenör. Utan han säljer ju en bok. Och liksom de sakerna som kommer fram där är ju hur... är ju saker som också triggar till köp, så att säga. Så det är väldigt mycket liksom sanningar eller entreprenörsböcker eller managementböcker som jag tycker är... Menar du triggar till köp med Tim Ferriss? Nej, men han bara, om jag säger något provokativt här, då kommer jag få mycket högre försäljning på min bok. Inte att målet är att du ska bli den kanske bästa entreprenören, utan men lite den här liksom, bygga upp den här heliga graden, det här ouppnåeliga liksom, att på 4 timmar i veckan så kan du få dina så här, recurring revenues, eller vad är det, 4 timmar per dag, eller liksom, det är ju en dröm som säljs in. Och det är ju, så kan det också vara med att bara, om du ska vara entreprenör, då ska du vakna liksom 5 på morgonen, du ska göra det här och det här och det här. Du ska träna då och liksom, då kommer ju alla sitta och göra det istället för att kanske bygga sina bolag. men just det, ett boktips. Jag tror att den första boken som påverkade mig mycket var så här, Ondskan av Yang Yu. Just det här med att man som individ kan stå upp för saker som är fel. Jag tycker också den var bra. Den var bra. Jag läste den när jag var väldigt ung. Och det påverkade mig. Jag bara, att jag har möjlighet att stå upp för saker eller påverka saker. Och det tror jag att man kommer se. Det kan vi ju se med Greta Thunberg liksom idag. Det tycker jag, de bitarna är extremt så här, inspirerande. Liksom. Vad skulle du göra om du inte kunde misslyckas? Jag tror att för mig, alltså glädjen i att göra saker som är omöjliga. Och då finns alltså chansen till misslyckande där hela tiden.
Så utan liksom risken för misslyckande så skulle jag inte uppskatta att lyckas, så att säga. Så att jag... Nej, alltså... Ja, det är det som triggar mig. Det är det som triggar mig. Ja. Att man är on the edge hela tiden. Mm. Att bara lite steg nu liksom, så kan allt gå åt helvete. Men det är också där. Livet. Vad sa du? Ja, det är livet. Alltså, ja, det är det som triggar mig som mest. Liksom. Om alla som lyssnar på den här skulle göra någonting 10 minuter varje dag, vad hade du rekommenderat dem att göra då? Göra något annorlunda varje dag. Alltså 10 minuter, gör någonting nytt. Alltså prata med en ny typ av person. Gör någonting liksom helt annorlunda. Jag kommer ihåg när jag pluggade, så jag ska vakna på ett nytt sätt i 100 dagar. Mm-hmm. Bara som en liksom kreativitetsövning. Eller liksom bara för att expandera hjärnan. Så att hjärnan inte tar liksom exakt samma spår hela tiden. Det kunde vara liksom en morgon att jag klappade händerna. En morgon gjorde en kullerbytta. Eller så åla mig ur sängen. Alltså du vet, bara på det var roligt. Sätt. Vad hade du för favoriter? Hade du någon roommate eller? Ja, men precis. Så att hade du någon som bodde samma, som undrar, vad fan håller du på med? Ser man dig bara, låtsas vara en apa. Ja, men precis. Den körde jag faktiskt aldrig. Nej, vad hade du för favorit då? Nej, men att åla mig ur, eller det var ju ett nytt sätt liksom, 100 dagar. Det var liksom något som jag faktiskt fortfarande gör när jag går ur sängen. Det är att jag liksom gör en sån här ninja, kastar mig från sidan, så här, rullar ur sängen från sidan. Den kör jag väldigt mycket fortfarande. Ninja-style. Ja. Coolt. Ja. Nej, en häftig grej. Din grej. Och sen, men sen är det väl, jag tror så här, i de här tiderna med sociala medier, alltså sociala medier skapar ju väldigt mycket ångest, psykisk ohälsa. Det är ju väldigt så här ytligt och liksom opersonligt och liksom kommersiellt på det sättet. Och då, istället för att jämföra sig med liksom 20 personer som det kanske var förut, så gör man det med 20 000 personer. Och det skapar ju mycket liksom press och så. Och då tror jag en sak som man, för att inte ha liksom sömnsvårigheter, är att bara känna tacksamhet. Alltså bara tänka 10 minuter kanske innan man sover. Bara, vad är jag tacksam över? För det kan ta bort de mest, alltså, största problemen. Och bara liksom vända på glaset. Och fokuserar man på det så mår man ju bättre liksom, och ser möjligheter då istället för problem. Ja, då kommer vi in på de tre sista frågorna. Och då tänkte jag börja med den första, att om det är så att man kommer till dig eller till någon annan investerare och ska pitcha och ska öka sin sannolikhet att lyckas, vad är det du gillar att se? Är det att man kommer in som en ninjas och bara gör någonting helt annorlunda, eller vad är det du, så här, du och Sara går igång på? Va? Det här var spännande. Ja, men, och det här gillar vi inte. Just det. Jag måste vara ärlig och säga att jag är väldigt trött på det här pitchformatet. Liksom att speciellt när man får så många, otroligt många liksom pitchar. Alltså det jag uppskattar verkligen är att någon kommer och bara, det här gör vi, det här är våra problem och så här tänker vi att vi ska liksom lösa dem, så att det blir nästan en så här brainstorming session då man liksom sitter och diskuterar olika typer av lösningar istället. Så ta bort det här stela liksom formatet, utan bara att man kan djupdyka i businessen. Och det är så vi jobbar med väldigt många bolag. Att vi, även innan vi investerar i dem, har väldigt mycket kontakt och liksom brainstormar, ser om vi kan hjälpa till med våra nätverk eller liksom några learnings liksom, eller input. Och sen så ser man ju hur bolaget också utvecklas över tid. Och sen kanske blir redo för en investering. Och nästa fråga då, om du ska få ge bara ett konkret tips i livet som gör att man får ett lite bättre liv. Vad hade det varit för någonting? Skit i vad andra tycker. Jag har faktiskt alltid gjort det. Ta inte för mycket råd, utan bara lyssna på en själv. Man är grym som man är. Det har jag ofta sagt till mina liksom anställda. Att, lär dig att vara liksom obekväm och trivas i det.
Så när jag haft liksom vissa i min personal som har tyckt att det har varit jobbigt i liksom förhandlingar, jag bara, men pusha det och sitt i ett möte och liksom säg exakt det du vill ha. För oftast när du själv uttalar exakt ditt drömscenario så kan du ju få det. Oftast blir det på det sättet. Jag tror att många blir förvånade över hur stor andel av saker som uppfylls när du väl uttalar dem. Liksom. Och om det känns så här jobbigt och bla bla, det är väl deras problem. Liksom. Det är inte ditt problem. Så var obekväm. Liksom. Bry dig inte om för mycket om du gör fel eller vad andra tycker. Liksom. Det är helt rätt. Jag brukar prata om ibland att man ska fira allting två gånger. Man firar innan det har hänt och sen kan man fira efter det har hänt också. För att öka sannolikheten att det ska ske också. Just det. Så det är en bra grej. Ja. Lite grann samma sak som du pratar om nu. Att man ska uttala om man vill någonting. Så säg det högt. Berätta det för någon. För det ökar också din sannolikhet att du gör det. Ja. Riktigt. Och det är grymt alltså, i förhandlingar. Alltså måla upp drömscenariot. Alltså till din chef om du ska prata om din roll eller liksom chefen vill ju liksom lösa på något sätt. Du bara, det här är min dröm. Liksom, det här skulle funka bäst för mig. Ja, men jag tror många blir förvånade över hur ofta de kommer få det. Mm. Jättebra grejer. Om man ska komma i kontakt med dig så var det susanne@backingminds.com. Ja. Och om man ska följa dig, det finns på Instagram också. Just det, Sus Najafi. Sus Najafi. Ja. Och då ser man lite grann vad ni gör under dagarna och precis. Spännande möten och, ja. Och lite allt möjligt. Och Back in Minds också, Instagram. Ja, härligt. Så att, ja men super. Superkul att du var här. Tack Alex. Grymt. Superroligt, känns det bra? Jo men, eller om det känns bra, jag vet inte. Vi har så här babblat på här ganska länge. Men ja, det är väl en och en halv timme. Okay, ja. Vi har bara flugit iväg. Ja. Så att, och du pratade inom, vi lägger ju ut det här också på YouTube och lite sånt. Och du var lite orolig för kamerorna. Alltså, så det är tre kameror som har stått och tittat på dig under hela tiden. Precis. Hur det känns? Det känns som att du klarar mig ändå. Att glömma dem. För jag sa innan, jag bara, är det så att du inte vill ha kameran så kan jag stänga av dem. Men då sa du det här som egentligen har varit en röd tråd genom hela det här samtalet. Att nej, vi måste utmana oss själva lite grann. Yes. Ja, härligt. Ja, härligt. Stort, stort tack att du kom hit, Susanne. Tack. Stort tack att du kollade på den här videon och hoppas du gillade det. Du får jättegärna göra mig en tjänst och tryck tumme upp om du gillar det och även subscriba på kanalen så kommer du få massor av härliga, grymma grejer. Tack för att du kollade.